Hej och välkommen till väldigt konstig TV. Vad gör du? Men vad är det som välter här då? Vad är det som välter? Ja, det är några mjölkkanner. Ja, det ser inte jag. Hörru du, de vill att vi ska ta deras bil. Nej, inte! Så, nu kan vi ta deras bil. Check! Jag tappar karma! Okej. Okay. Nej, du, fast jag tror inte att jag tappade karma för det där faktiskt. Kolla, jag crossbow i bilen! Wow! Du, vet du vad? Ja, nej. Vi har ett uppdrag bakom oss här. Check! Ja, jag är så jädra bra rallykalle, så det är sinne... Akta på er! Akta på er, rallykalle! Nej! Akta på er, stenjävel! Rallykalle deluxe! Åh, så dålig du är, asså. Oj, oj, oj. Ja, oj, oj, oj. Tyst nu. Lönnmord! En av Gyllene Stigens rebeller har lyckats sabotera befälhavarens fordon och tvingat honom till ett garage i närheten. Kan du... Snälla du, håll käften när jag pratar. Till ett garage i närheten för att reparera fordonet. Nej, med knip! Acceptera uppdraget. Döda befälhavaren diskret. Jag ska döda dig diskret. Alltså shit! Nu tar jag det uppdraget bara. Jag tänker inte läsa. Nej. Jag blir så förbannad! Det var det jag frågade efter. Hörru, Nisse, kom här. Ja, jag skulle bara skjuta lite på honom. Jag missade. Med, i och för sig med flit. Jag kommer. Nej! Nej, just det, det var det jag skulle göra. Finns det någon säljgrej här inne? Ja, men det är som vanligt. Nej, nej, men jag har ett jättekonstigt vapen. Det var då som vanligt. Oj, ska vi se här. Det skulle vara bra ifall vi veta. Okay. It's good to be a gangsta, yeah. It's good to be a gangsta. Mm, yeah. Vad hette den där snabbrifflan med tiger? M6, M någonting. Okej. Okay. Nej, jag orkar inte med den här jävla radion. MS-16. Där går du runt med din RPG så kaxig ut. Mm-hmm. Namaste. Namaste. Vänta på Whippet. Ja, jag ska vänta på Whippet. Ja, jag är klar. Check. Vänta på Whippet. Ja, jag är klar. Jag står och väntar på Whippet. Du springer runt och håller på och yrar. Oj, jäklar, du slängde något. Kör! Nej, men det är kör. Hon drog ut RPG:n liksom. Hon drog ut RPG:n, det gillar du va? Oh my god! Kolla, jag är så skillad förare, så äcklig. Kan du sluta och snacka gott om dig själv hela tiden? Det blir dålig stämning. Varför då? Jag tycker det blir dålig stämning. Och nej, man kan inte ta sig till bergen som är långt bort i stan där. Det har jag sagt nu. Aha? Ja, vi skavar. Det var någon som frågade. Jag läste inte hela uppdraget för att han tjafsade hela tiden. Just så. Being detected, okej. Okay. Vilket jävla håll ska vi? Vart är pricken? Till höger. Ska du döda han med den? Ja, varför inte? Den här är jättediskret. Kolla bara. Dink! Jag vill upp för berget. Dink! Dink! Ja, den var faktiskt rätt cool. Vad en fan är det som tutar? Ja, det är någon där. Du går åt fel håll. Okej. Okay. Nej! Du är så dålig! Det här vapnet är dåligt på långt avstånd kan jag säga. Ja, men varför använder du det då? Därför att jag hade... Jag bara kommer in som värsta special agent. Bara trutt. Vet du vad? Hade jag fått köpa innan du stressade iväg mig? Nej, om du hade lyssnat på mig så hade du... Hade jag fått köpa så hade jag... Vad fan ska vi någonstans nu då? Så hade jag köpt... Ofta du når dit med den där... Den här är OP Deluxe. Spread out. Nej, nu är det någon som tutar. Du ska döda han! Tyst. Jaha, vad fan är det han vi ska ha? Ja, tydligen. Okej. Okay. Plundra. Nej. Vad är det? Vad fan hände där då? Nej, det var jag som var dum där. Ja, alltså vet att jag höll på att plundra han. Mm. Men du, då sätter vi upp en vägblock där. Vi vet hur han kommer. Vi behöver inte döda alla de där nissarna. Vägblock? Kan du bara sluta och fejla, är du snäll? Så
Så, nu sätter jag upp en... Men du, det är inte säkert att... Det är inte... Jo då. Är det han som kommer där varje gång då? Jag tror det. Det kan ju vara en annan som kommer där också. Vi märker. Är det han som tutar? Ja, tror det. Fast nu kommer det ingen, bara för det. Nej, jag tror vi måste närma det bara. Okej. Okay. Gå och döda någonting då. Nu kommer han. Naja. Är det verkligen befälhavaren som kommer där varje gång? Jag vet inte. Jag hör han också, men shit, vad seg han är. Han kör ju som dig. Han har kört in i skogen! Ja, jag ser. Bra där. Lutna korpset. Nej, nu hoppar jag in i bilen. Vad är det här? Vart är han? Där. Jag kan inte hålla han. Jag kan inte... Okej, du hittar. Jag tar med. Oj. Slängde han rätt in i bilen. Så, det var inte så svårt. Nej, det var skitenkelt. Du, ska vi ta och åka iväg med den här befälhavaren nu, eller? Nej. Jag lägger han på flaket där. Där, armed escort. Jag la på flaket, check! Ska du ha med han resten av dagen, eller? Ja! Ja! Hörru, ska ja. Du ha med, eller? Ja, ska vi ta ett nytt uppdrag? Ja. Ska vi se, vart ska vi nu då? Kolla så han hänger kvar nu. Så skit i han, nu kör vi. Han ramlade av. Där uppe, ja men skit han. Du, följ vägen bara, det är ett uppdrag där uppe. Beväpnad eskort. Ja men tjena, välkommen till för 5 minuter sedan. Okej. Okay. Nu låter det här. Ja, det var någon typ av tiger. Eller björn. Ja. Hej, hej och välkomna till väldigt konstig radio. Det är indisk musik på radio nu då. Check. Jag tycker det är synd att de sakerna i liksom själva på dashboardet inte rör sig. Jo, det gör de ju sig. Men så som du kör så borde de typ flyga omkring där. Check. Ja, oh, där är bil. Ja, men de är med oss. Är du säker? Ja. Nej, inte paja rutan. Sorry. Här ska vi av. Check. Nej. Kör ju som ett gammalt tratt. Nu tar jag det här uppdraget. Här. Okej. Eskortera och skydda en konvoj med preventivmedel och utrustning för sjukdom. Allvarligt? Ja. Okej. Konvoj med preventivmedel och utrustning för sjukdomstester till avlämningsplatsen. Check. Preventivmedel, tack. Vart är konvojen då? Ja, men vi ska åka dit och möta upp dem. Jaha, du, jag tar en egen bil den här gången. Okej. Det kommer någon här! Det kommer någon här! Otrevliga människor! Ut ur bilen! De attackerar oss här! Jaha, du. Någon jävla fackelgubbe eller så långt. Åh, vilket headshot. Ja, det var tydligen bara 2 gubbar. Det var bara 2 gubbar. Check. Kommer vi? Eller då åker vi? Men ja. Vad? Piu, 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 piu. Nej, där låg den andra fyringen jag hade. Ja, det var långt vi skulle det. Check. 50 meter till. Här kommer vi igen. Protect truck. Oj. Are you nykter? Sober? ska vi hoppa in eller vad? Jag vet inte. Bla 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 bla. Kom igen nu. Nej, nu får de fan med skynda sig alltså. Kondomkonvojen måste rulla. Oj, jag sköt hål i fönstret du. Ja, jag tar postern som är här. Du, ska man kanske köra bilen? Jag vet inte, hoppa in i den då. Nej, det går inte. Okej, du står på den. Är det du som kör eller? Nej, nej. Jag åker bakom. Jaha, men du, okej. Du, okej. Okay. Där, ja. Där har du den värsta kulsprutan till höger där. Nej, ja, men vad ska jag med den till? Det vet inte jag. Kulsprutan. En spruta som sprutar kulor. Check! Varför åker hon offroad? Akta här, rakt fram! Wow, de dog. Fixar det, inga problem.
De här explosionseffekterna är så jävla nice alltså. I love them. Varför åker de så här konstigt för? De kunde bara åkt rakt genom porten. Ha? Ja. Här är blockad. Nej, men flytta på dig. Du står ju i vägen nu. Check. Nej, det är inte. Jag har fixat det mesta. Upp! De kör över dem, det är ingen fara. Oj. Ja, det var jag. Nej, det är någon som är jätteotrevlig. Vart då? Jag ser inte. Där är jag. Han fick smaka. Dogad han? Ja, det är rakt fram. Oh, jävlar! Shit! Han körde över mig! Han körde över mig, Bosse Lasse! Hoppa upp nu. Okej. Jaha, det var därför den startade när man stod på den. Ja. Yeah. Tyckte det var konstigt att den inte startade när vi stod runt den. Jag kan ha 15 så... Nej, det kan jag inte ha. Jo, 15 granater kan jag ha. Jaha. Du har maxat din bag. Yes, sir. Ge din partner lite av varje ammunition. Nej, tack. Fan, vad elakt då. Ja. Du, lastbilen har ju typ tagit skada. Ja, för du är dålig. Oj. Ja. En till! Framåt! Oj, vad hände där? Oj, jäklar. Splatt! Du! Ja, det gör. Vi kan kliva av och så kör vi reparationsverktyget på den. Okej. Okay. Hoppa av. Nu ska vi se här. Är det femman eller vad var det? E. Håll ner E för att reparera. Så gör man, vet du, Bosse Lasse. Då reparerar man fartyget, tänkte jag säga. Men okay. Skeppet. Ja, jag är kapten. Nu har jag slut på granater här av någon anledning. Nej, jag har en MP5. Coolt, använd den. Okay. Ja, jag har ingen RPG kvar. Ja, det har jag i och för sig. Men det är coolare att bruppa. Ja. Akta stänken! Nej, fel! Oj, okej. Okay. Ja, du är så jävla hård. Tänk att vara ute och göra lumpen med dig måste ha varit ett jävla helvete. Det var grymt, var det. Oj, oj! Det är en granat! Okej. Okay. Riktigt så var det i och för sig inte. Nej, det var ju tur att det bara var en övningsgranat 437. Du, kom igen! Skynda dig! Vi ska ta den här fiendekonvojen! Fort! Hoppa in! Ja, det är två stycken ju. Hoppa in! Det är två stycken. Ja, men hoppa in! Det är en på väg mot oss. Ja, oh, herregud. Jag tar den som är på väg mot oss. Så jävla trög alltså. Hur fan vad trög du är. Åh! Hoppa in, säger jag. Och du bara står och tjafsar liksom. Ja, åk i kapp med nu så jag kan landa på dig. Ah! Nästan. Sitter du på? Ja, jag sitter på. Nej, den kom ju här ju! Jag ser dem inte. Jag drar granater. Jag ser inte dem. Skiter dem nu, jag drar granater. Jag ser dem inte. Tyst. Ah! Hur många granater? Fit. Nej, då får jag hoppa av här. Hjälp. Jävlar. Gud, vad jag dör. Hjälp. Ja, de skjuter med någon stort kulspruta. Hjälp. Whip it. Headshot. Hjälp. Tyst, jag håller på att dö här. Hjälp, whip it. Men varför, sluta vara jobbig för fan. Hjälp då. Ja, men käften. Alltså allvarligt talat, jag säger sluta vara jobbig, då får du hålla käften, annars tänker jag ge fan, jag spelar detta med dig. Då säger man så här: ja, jag hjälper dig sen. Åh, fy fan, bara, alltså jag förstår ju, jag tyckte jag var taskig, men det hade varit över gränsen faktiskt för att vara mig. Vad är det du förstår? Ja, det säger jag inte nu. Nej. Det hade varit för taskigt. Fan alltså människa, du måste ta tagga ner alltså. Ja, men du är så trög. Och så tänd inte eld på bilen. Ja, det var när jag... kan man tända eld med svetsen? Åh, herregud. Ja. Whip it! Titta, man kan tända eld med svetsen. Ja, det var otroligt roligt, du. Nej. Du, det är dags att avsluta det här. Ja, tack, fy fan!
Du är så trög. Du är så trött. Ah, ah. Tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Så ja, det är ett start. Jävla under att ni orkar titta på det här. Alltså. Det måste jag säga. Ja, tack för tack det här avsnittet. Hej då!